Hej igen! Dags för ett nytt stycke i brandskyddsteori allmän del i Basic Safety enligt STCW Manila. Och den här gången så ska vi prata om kemskydd. Här har vi kursplanen, samma bild som på tidigare föreläsningar. 8 delar och vi ska som sagt prata om kemskydd just nu då. Tittar vi mer ingående vad som ingår i den så är det personligt skydd och sanering av skyddsutrustning. Så det är ganska kort föreläsning helt enkelt. Vad är då kemdykning? Jo, definitionen hittar vi i en föreskrift från Arbetsmiljöverket. Med kemdykning så menar vi inträngande i ett område där luftföroreningar sprids okontrollerat. Eller ett område där det saknas syre. Vi har alltså brist på syre. Syftet är att rädda liv, bekämpa brand eller utflöde av kemikalier eller någon annan liknande uppgift. Vi har en lämplig kemskyddsdräkt på oss och vi har andningsapparat på och andas luft ifrån flaskor på ryggen. Det är definitionen på kemdykning. Och vid ett sånt här arbete, säg att man har en olycka på fartyget, vi har ett utsläpp av något giftigt eller något kemiskt, då delar man in fartyget i 3 olika zoner. Den gröna zonen kallas även för kall zon och i den zonen så har vi inget krav på särskild personlig skyddsutrustning. Där kan man andas, vistas, arbeta precis som i normala fall. Den gula zonen, som också kan benämnas som varm zon, det är en zon där vi kräver skyddsutrustning. Och i den röda zonen, som också kallas för het zon, så krävs det särskild skyddsutrustning. De 3 nivåerna finns det. Och zonindelningen då? Då finns det lite olika nivåer på skyddsutrustning. Vi kan genomföra en livräddande insats utan en kemikalieskyddsdräkt om riskerna då har övervägts. Och det är arbetsledaren som gör den här riskbedömningen. Det ska vara en kortvarig insats i så fall. Och personalen som utför insatsen inte kommer direkt kontakt med de ämnena i fast eller flytande form som är aktuella. Och oavsett vilka ämnen och oavsett vilket arbete vi utför så ska vi alltid, eller rättare sagt oavsett om vi har skyddsutrustning eller inte, så ska vi alltid minimera tiden som insatspersonalen exponeras för de här kemikalierna. Den gröna zonen då, som sagt, där är ett område där du inte behöver ha någon särskild skyddsutrustning, utan där kan man vistas och arbeta som vanligt utan särskild skyddsutrustning. Däremot i den gula zonen så krävs en viss skyddsutrustning och vilken nivå på skyddsutrustning det bestäms av arbetsledaren. Samma sak med den röda zonen. Här krävs det särskild skyddsutrustning. Exakt vilken typ av utrustning bestäms av arbetsledaren. Det är, eller finns, 3 nivåer på skyddet, på det personliga skyddet vid kemdykning. Första nivån, det är branddräkt med andningsskydd. Alltså precis samma utrustning som vi har när vi rökdyker helt enkelt. Vi kan komplettera branddräkten med ett stänkskydd. Kallas ibland för splashskydd också. Det är framförallt vid brandfarliga vätskor så kan vi ta på oss ett stänkskydd. Det ser ut ungefär som ett regnställ. Det kan finnas en overall som täcker hela kroppen. Eller så kan det vara jacka och byxa. Ganska tunt, prassligt tyg som du drar på dig utanför brandskyddsdräkten. Sen finns det rena kemskyddsdräkter som man använder. De här kan ha ett övertryck så att du kopplar in en slang från andningsapparaten som du andas luft ifrån och skapar ett övertryck.
Är det risk för brand så har du ditt vanliga larmställ eller branddräkt under den här dräkten. Vissa såna här kemskyddsdräkter är försedda med köldskydd. Och det är om du jobbar med kondenserade gaser, till exempel flytande naturgas och liknande sådana här produkter som är extremt kalla, håller just i flytande naturgasfall så är det 160 minusgrader ungefär, så det är väldigt låga temperaturer. Då behöver man ha köldskydd i dräkten också. Och man kan även här använda stänkskydd för att få bort riskerna med vätska på kläderna. Så tre olika skyddsnivåer, tre olika typer av dräkter som man använder. Och vilken skyddsnivå man ska ha, det bestäms alltså utav arbetsledaren. Första skyddsnivån då, branddräkt med andningsskydd, det är ju då framförallt vid livräddning och där vi har risk för brand eller explosion då. Sen är det viktigt att all utrustning som man använder, ficklampor och allt som ni har med som utrustning som kemdykare är X-klassade. Det betyder att det ska inte kunna bildas gnistor som skapar då, som riskerar att tända en skapa en brand eller explosion. Branddräkt med stänkskydd och andningsskydd. Som jag sa tidigare, det här stänkskyddet, det är som ett regnställ egentligen som man drar på sig utanpå sina vanliga brandkläder. Och sen har man ju då gummistövlar som är, tål kemikalier, handskar som tål kemikalier. Ja, allting ska vara resistent mot de kemikalierna som man kan förväntas arbeta med. Det är bra att de är smidiga. Du börjar få rätt mycket kläder på kroppen nu. Samtidigt vill man att det ska vara smidigt att arbeta, lätt att läsa av luften och så vidare på andningsapparaterna. Och man vill ha ett visst skydd mot brand och så vidare. Och samma sak här, det måste vara X-klassat. Det betyder att det får inte ge gnistor så att det kan starta en explosion. Och sen har vi den högsta nivån då använder vi en kemskyddsdräkt. Den är gas, den är tät mot gas och vätska. Den kan ha ett övertryck som sagt. Och man kan ha brandskyddskläder på sig under dräkten om det är risk för brand eller explosion. På dräkten så ska vi uttag för Revitox. Det är en grej som vi kan använda för att ge luft till en nödställd person. Samma sak här som med tidigare, man vill att det ska vara smidigt, det ska vara hyfsat enkelt att jobba, man ska kunna läsa av luften. Allting måste klara de kemikalierna som man alltså har resistens mot de kemikalierna som man kan förväntas att jobba och möta. Förväntas att jobba med ska jag säga i det här området då. Och sen var det här med köldskydd, det har jag redan nämnt. Det är om man jobbar med kondenserade gaser som håller väldigt låg temperatur så förser man direkt med ett köldskydd. Tre olika nivåer på utrustning för kemdykning. Här har vi bilderna igen, vi såg dem på första bilden, de här gula bilderna. Mannen som står här till höger och tittar, han heter Erik. Och han har en kemskyddsdräkt på som har möjlighet då att sätta lite övertryck i den här dräkten så att det håller gaser borta från att tränga in i dräkten. Överutrustning så är det någon form av indikeringsutrustning. Det finns massa olika varianter för att då mäta förekomsten av giftiga gaser. Det kan vara att instrumentet bara mäter en enda gas eller så kan den mäta flera gaser. Och ju fler gaser den mäter ju dyrare och mer komplicerad blir utrustningen. Det är för att indikera vilka typer av gas som det kan vara i ett utrymme. På ett fartyg också har du koll på var olika typer av laster finns. Alla former av laster som
räknas som farligt gods finns anslagna någonstans ombord, så att om det skulle uppstå ett läckage på en vätska eller gas så ska du snabbt kunna få reda på vad det är för typ av kemikalie vi pratar om. Du åker inte omkring på ditt fartyg med okända varor, så att säga. Sen när insatsen är över och uppgiften är löst, läckaget är stoppat eller vad det nu kan vara, då ska vi sanera både personal och fartyg. Och då är det bra att gå tillbaka till de här zonerna och se till så att i den gröna zonen så ska det liksom inte ha förekommit personal eller kemikalier. Personal som har varit i insatsområdet ska då inte ha varit i den gröna zonen och kontaminerat den delen av fartyget. Så den gröna zonen är liksom är okej. Så saneringen sker utav gul zon och röd zon utav personal som har varit i någon av de två zonerna. Så man försöker minimera spridningen helt enkelt för att också då göra saneringen så enkelt som möjligt. Och här använder man något saneringsmedel som är lämpligt beroende på vad det är som man har jobbat med. Och man tvättar och är väldigt noggrann med händer, ansikte, kläder. Samma sak för sanering av fartyget. Så spärra av de delarna av fartyget som behöver saneras. Kontrollera förekomsten av kemikalier utanför de här områdena. Utanför avspärrningarna. Och sen sanera helt enkelt med lämpligt saneringsmedel. Har ni möjlighet att ta hjälp av till exempel kustbevakningen så gör det. De har både kunskap och utrustning för att hjälpa till att sanera. Både fartyg och personal. Så, det var lite kort om kemskydd. Vill du fördjupa dig i detta så finns det en utmärkt bok för det. Utgiven av Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Den är gratis att ladda ner i pdf-form. Den går även att köpa i bokform då. Den heter Teknik vid olyckor med farliga ämnen. Den är skriven för räddningstjänsten och för olyckor på land. Men det är väldigt mycket läsvärt i den här som går att applicera på fartyg också. Som sagt, den går att ladda ner från Myndigheten för samhällsskydds- och beredskaps hemsida. Gratis. Det var sista bilden. Tack för att du har lyssnat på det här lilla stycket. Du vet hur du får tag på oss vid det här laget. Chattfunktionen på hemsidan eller via mail eller telefon. Och om du som har lyssnat på det här, den här föreläsningen inte pluggar hos oss så får du jättegärna lämna synpunkter, kommentarer och feedback i kommentarsfältet här på YouTube. Eller kanske kontakta oss om du vill hoppa på en kurs. Varför inte? Så, det var faktiskt allt. Tack för den här gången.